just 400 meter är en sån jobbig gren som verkligen är en mental och fysisk utmaning för kroppen. För någonstans så går man emot det kroppen säger. Den skriker bara, sluta, stanna, stopp liksom. Det här gör ont och ändå fortsätter man. Och när man lyckas med det och tar sig mål och verkligen känner att nu jag klarade av att slå mig själv, då är det en sån kick. Så det är svårt att beskriva. Det är självklart så att det är många som förväntar sig mycket när man gör bra resultat. Det är där man någonstans själv måste hitta balansen mellan vad som är omöjligt och möjligt. Pressen har inte förändrats från att man som liten sprang tills nu när det är mer allvar. Därför att någonstans så handlar det faktiskt inte om andras förväntningar utan bara om min egen förväntning. Och jag har alltid velat pressa mig själv att bli bäst oavsett vad jag håller på med. Det är inte så ofta man har lyxen att få springa på hemmaplan i landskamp. Det gör ju att det är något alldeles extra att få vara på hemmaplan. Och det skulle vara så häftigt om det kommer många och hejar. För att jag vet att det är något som verkligen kan lyfta mig.